ามาเออสวิสตอนนี้พี่พาวินกำลังจะเตรียมตัวไปขี่มานะคะเดี๋ยวยาวมากเลยตื่นเต้นไหมลูกตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นโอเคเดี๋ยวมาม่าจะรอถ่ายรูปนะแหมหมวกน่ารักจังน้องเอด้ามาหลับค่ะใกล้ถึงคิวที่พาวินแล้วเดี๋ยวให้ยันพูดBravo! Är du glad, Tavin? Är du glad? Håll i, håll i. Håll i. Två händerna. Släpp inte, släpp inte. Bra! Lilla ponyn äter.Har du redan någon gång förut? Ja. Flera gånger. Då vet du hur man gör. Det funkar. Det är skumpigt. Är det roligt, Harvey? Är det bra? Han försöker hålla i. Oj, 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 oj. Han är hungrig. Oj. Jag är hungrig. Vänta.vi är framme snart. Har vi med dig reda en gång till? Du är en gång till. Vi kan stå i kö. Ja, bra! Yeah! Vad duktig du var! Bra, tack så mycket! Har vi en kistora hästen? Har vi en... Ska jag gå med lite så här? För du är så korta ben så att jag blir orolig att du inte får någon balans här som mamma vill filma. Känns det bra? Ja, jag rider flera gånger så. Ja, med stora också, men ja. Det är jättehärligt. Är du rädd? Är du rädd? Är du rädd? Nej. Nej. Det är roligt. Det är roligt, eller hur? Du är lite cowboy. Då är det lite cowboy. Ja, då går vi då. Go. Det är lite skriv, det är lite gummigt. Ja, ser du det? Slappna av bara.Oj. Oj, igen. Thank you.
försöka göra en halv halv då så vi inte går. Tar vi in sista gången nu? Det är sista gången nu. Mamma. Tar vi in? Mamma där. Yeah! Bra, duktig kille! Hur är det?